Men det är inte mer än för din jag är till och jag tänker på sen se ja. Måste det bli ju nu nu kap. Och genom då går det. Kalla jag när jag säger till ni då. Kort pety tung ni kap. Men kap ni kap jag sin land det ser ni kap. ก็ทำแบบมั่วๆไปเลยนะครับโอ้ก็ซูมปลาม้าไปเลยนะครับชอบผมก็เล่นมั่วสู้กันไปเลยนะครับมั่วผมไม่แน่นครับโอเคครับเฮ้ยก็เจ้าเซนซีนะครับโอ้ตายเลยครับไปครับก็ชนะนะครับ